Jag kallar den kalkylarkollor. Håll ögonen öppna, håll andan. Det blir ett historiskt ögonblick. Andra nyheter. I fallet om den berömda sångerskan Bianca Cazzafiores juveler säger polisen att det långa utredningsarbetet äntligen håller på. Det var ju lustigt att vi precis skulle höra det, va? De talar om mig! Bilden är inte riktigt skarp. Genast bättre, eller hur? Men nu, vad är det ljudet? Det är riktigt bra, men det kan nog bli ännu bättre. Nej, ljudet, Stevin, ljudet! Den milanesiska näktergalen håller semester på slottet Molenta. Är det jag? Ohyggligt! Åh, min gud! Där blev hon utsatt för en fräck spöld. En oersättlig smaragd försvann. Vår reporter fick en intervju med detektiverna som leder utredningen. Det här sa de om fallet. Vi började genast misstänka några zigenare som hade slagit läger vid slottet. Vid en ransaken av vagnarna hittade vi bara en liten guldsax stulen. Från signora Castafiores påkläderska och en dresserad armband. Men det kan också ha begåtts av en mycket liten människa. Som är tillräckligt akrobatisk för att klättra över muren till slottet. Den personen är enligt vår mening apan. Vi tackar de två polismännen Dupont och Dupont för deras hissande sammanfattning av läget i smaragdaffären. Jag är alldeles snurrig. Åh, alla var döda, stäng av! Det behövs en liten fingerjustering förstås.